en norsk låt, en pols. Och den här är väldigt vanligt spelad både i Sverige och Norge. Så pass vanlig så jag brukar kalla den den vanliga. Om någon säger, ska vi spela en pols? Ja. Du menar den vanliga? Ja. Eller, ja. Nu är den här som går... Ja, den vanliga. Jag tänkte lära ut både melodi på ljusa strängar och på mörka strängar och en andra stämma mitt emellan. Och jag gör det i ett svep. Jag tar det i tempo först och sen tar vi detaljerna sen. Säkert inte helt konsekvent, men det finns ju en princip för västerdalslåtar att man ska ha ett kort uppstråk före första taktslaget. Alltså en, två, tre och en, två, tre och en. Jag tror ju att jag gör en blandning i den här låten och använder lite samma taktik som i båda låtar. Där alltså trean övergår i ettan. Alltså en, två, tre, en, två, tre, en. Så jag använder båda de där teknikerna. Alltså en, två, tre och en, två, tre och en. Eller en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre,
blandning av då. Det är troligen fel, men det funkar för mig. I låga oktaven.
för att jag tänkte för mycket på stråkförändringen. Att jag hade någon ambition att det skulle vara lika i ljusa och mörka och mitt emellan stämma. Men strängväxlingarna gör att man gör lite olika. Så att det som är alltså att man har två principer. Antingen är det 1, 2, 3, 1. Eller 1, 2, 3 och 1. Det är de två. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3 och 1. Det är de två. Jag tar alltihop sakta. Alltså första stämman är ljust, första stämman är mörkt, andra stämman är mitt emellan.
tillräckligt med verktyg för att göra din version av den här låten. Och det är ju så också med traditionsbäreri och allt vad det heter. Det finns ju ingen som vet hur den här låten lät första gången. För då var inte elektriciteten uppfunnen. Och ännu mindre kassettbandspelare. Eller Spotify. Så det finns ingen som vet hur den här låten lät första gången. Och det tycker jag är bra. För då får man göra sin egen version. Och det gör jag. Och det tycker jag du ska göra. Spela andra stämma på den här låten. Det ska bli kul. Okej. Tack för idag. Hej då.